Det är pedofiler de hela tiden. Kom igen Simon, nu pushar vi! Boom! Jävlar vad mycket armor du har! Jag har bara mycket armor. Förutom Cinderhulk. What the fuck that? Nej, det finns ju en minion. Wow! Är ni Punta? Åh just det, min ult skadar på tur! Kolla asså! Punta! Punta! Ey, vi tar vartannan! Punta, punta, punta! Vänta, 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 vänta! Vad är han, vad är han, vad är han? Rengar! Jag är inne! Boys, are you ready? Är du med, Tebbe? Är du med? Charge! Vänta! Yeah! Ja! Se jävla lätt! Oj, oj, oj! Åh, vad kul det hade varit om någon av oss KS-ar den. Oh, don't kill me, boys! No! No, Johan! Johan senpai! Gjuta! Ja, oh, just det, jag ser på. Va? Punta igen? Maybe? Asså! He died. Alla var den döda. En vid fyra, typ. Jättekul att bara en bubbla och så kom en prick ner på. Snälla, get on my level. Alltså snabbt. Helvete, vad snyggt. Ja, det var. Jag dog av monkey. Hur är monkey det? Gjorde mycket damage. Because Draven. Don't question it. Draven do so much damage he does not die. Because Draven. Oh, såg du? Nej, gjorde du? Jag hoppar över mot mig. Vanköter du han eller? Nej, jag hoppar över mot mig och så iar jag. Så stoppar jag hans hopp. Igen. Oh my god, igen. Här är han. Oj. Just det, SS speed. Nej! Oh my god. Oh, det är donker! Såg du den donken eller? Han bara... Jävlar, han åkte ner på HP alltså. Oh, kolla där. Oj. Nu fick du, vänta. Oj. Oj. Jag gick upp två levlar. Du får erkänna att det där var snyggt. Pro, what the fuck? Wow, nice. My Q. Jag försökte, okej? Okay? Men jag fick en tower på mig. Nej, men hallå. Jag hade ju honom. Aha, sekt. Oh shit. Oh, jävlar! Tack, boys. Här var du. Det, va? Vad hände? Precis. Det suger. Men jag får inget jävla piss alltså. Så jävla äcklig han är allihopa. Kom igen, kom igen. Mm, kom igen säger du. Ambush! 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 Hey, what? Aj fan, rätt åt dig! Det är så rätt åt dig, så rätt ut sand! Oj då! Ampus, vad gör du? Jag fattar inte. Tebbe! Bra Tebbe. Ja, flash är damage, det är bra. Flash ger damage, visste du? Ja men det gjorde det, det måste bara... Windwall. Försvann inget, snyggt jobbat, kostas. Tack Campus. Aj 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 aj. Alltså, nej, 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 nej. Nej. Att jag får den. That's not how it works. Jag sparar och lägger banana alltså.